Hej! Vad länge sedan, eller hur? Det här är faktiskt inget fråga själv-inlägg, tyvärr. Men jag tänkte så här att ni har ju säkert frågat mig en massa grejer som jag inte har svarat på än eftersom jag har haft semester från fråga Schalle. Eftersom det är inte jobbigt, men det är lite jobb liksom, även om det inte är jobbigt. Så jag tänkte så här i alla fall att ni som har ställt frågor innan och inte fått svar på dem, kan inte ni skriva dem ifall ni verkligen vill få svar på dem då i det här inlägget på min blogg i kommentarerna eller på YouTube i kommentarerna på den videon. Så ska jag svara på dem. Det vore skitbra. Ja. Och om ni har nya frågor så är det bara att skriva dem också. Så att de liksom blir sammanställda. Jag ska kolla någonstans. Ja. Nu ska jag åka in till stan och äta sushi-buffé. Och sen ska vi till studion och planera en grym grej. All right, people. Nu ska jag gå och föna mitt hår. Hej då.